den jävla kameran så att stänga av. Skål! Hej, alltså alltid. Jag hatar den, alltså jag hatar. Okej, ja. Förklarbitar. Idag har ni tänkt att göra en liten chiquellehaul. Alltså faktiskt helt seriöst nu. På senare tiden har jag börjat gilla chiquelle väldigt mycket. Jag har till och med en chiquellegrej på mig idag. Men alltså jag har hittat så här grejer de har. Alltså jättelätt och typ så här styla med annat jag har hemma själv. Så att men i alla fall jag har börjat gilla chiquelle jättemycket. Så jag har några grejer att visa idag. Så vi kör! Okej, det första, jag är faktiskt väldigt chockad att jag verkligen tycker om den här. För att det här är så inte minst egentligen. Men alltså, det är en klänning. Så här ser den ut. Ni har säkert redan sett den, det är jättemånga som har den. Men alltså den är så snygg. Alltså ni vet jag har försökt tycka om klänningar jättelänge. Men alltså jag hittar ingen som passar mig. Men den här, oh my god, I look like a fucking slut. En sexy sådan, men alltså ärligt talat. Nu vet jag håller på att hålla på så bara, jag har så stora bröst. Jag kan tycka att jag har lite väl stora bröst för den här. Det är därför jag ser ut lite som en hora. Inget negativt med det, för jag är snygg ändå. Den har såhär värdering i sina kupor. Man kan ha den utan BH, men alltså jag trivs inte vara utan BH. För det gör så jävla ont i mina bröst på riktigt. För typ dra upp den hela tiden, för den sitter så lågt ner. Och jag får typ ha den så här. Alltså lite högre upp än vad man ska egentligen. Men alltså den är så jävla snygg och jag har haft den till en kavaj. Då ser jag mindre sladdig ut. Alltså jag säger inte att den ser sladdig ut, men alltså på mig såg den lite väl. Men ni förstår hur jag menar. Till en kavaj, alltså du ser riktigt så här sexy men ändå så här professionell och classy ut, alltså så här bra, okej? Okay? Det är skitsnygg, det är så här massa paletter i alla fall, alltså ni ser, det sparkar lite sparkel och det bara glänser och lyser och bla. Den är faktiskt skitsnygg, helt ärligt talat. Så nu har jag en klänning som jag kan ha på mig utan att folk bara, fan har du på dig? För att man kan inte gå runt med knästrumpor och bullslinne var man än går, vet ni. Whatever. Nästa sak är faktiskt en vit stickad tröja. Det är så här, det är inte heller min stil egentligen. Jag har inget sånt här, alltså nu har jag bara så här swagkläder och tumbler och sånt här. Nu har jag inget sånt här normalt. Men det ser i alla fall ut så här. Den är så här lite V-grej så att man visar titsen och jag älskar att visa titsen för det är så. Och jag vet inte, jag tycker det är så fint. Oj shit, ja just det, jag spillde lite choklad på den. Ovanligt. Men så är det alltid med. Det är så bara vanlig, varm och jättemysig liksom. Och jag har inget sånt, så tänker jag bara så här jättemysig. Bara sätta på sig ibland liksom. Jag har inget sånt, så därför kände jag att jag måste ha den. Det finns jättemysig, bra material och så vidare. Sen är det en tröja som faktiskt väl tar ganska länge. Och det är en helt vanlig svart sweater. Med en liten twist, och det är att den är, alltså det är inte nät, men det är så här genomskinligt här, förstår ni. Och den är så här. Men vad fan, alltså det är en vanlig sweater. Fast den är inte, alltså den ser inte så tråkig ut utan för att den har sån här. Det här är min stil, ni vet jag älskar sån här. Det här med typ ett guldhalsband, alltså det. Det är med fan perfekt alltså. Perfekt alltså. Jättemysig. Den andra saken är ett par jeans. De här tror jag pyttelite stora för jag gillar när det sitter tight som fan. Så bara så här trycker in benen. De ser ut så här i alla fall. Det är små hår lite här och var. De är ganska korta i modellen på benen. Men i och med att jag inte är så lång. Alltså jag, kom igen, jag kan inte kalla mig lång. Jag är 1,57,5. Så sitter den verkligen perfekt. Alltså ni vet, vi som är så korta. Vi hittar aldrig jeans som sitter perfekt. Men dessa sitter perfekt. Då tror jag de lite för stora. Så att de går nästan en upp till naveln. Och det ska de inte göra egentligen. Tror jag, har jag för mig. I don't know, mobba mig inte ifall jag har fel. Men alltså jag kan ha dem, jag tänkte torktumla dem. Annars är de i alla fall jättefina. Alltså det är så här vanliga jävla jeans. Inte för mycket slit, inte för lite slit. Så vad fan, det är nice. Det ser dock ut som att jag har en sån här liten kameltå mellan benen. Men det löser jag på något sätt. Och sista saken, det är en skinnjacka. Och nej, det är inte den svarta, för den har jag redan. Na. Men är det samma modell? Alltså den är röd, alltså på riktigt. Alltså den är så jävla snygg. Alltså den är exakt som den svarta. Exakt, lika bra kvalitet och jag bara, alltså jag älskar deras skinnjackor. Det är så jävla bra kvalitet och det är värd priset. Och ja. Jag kan inte knäppa det, jag är too fat. Den finns i beige, svart och röd. Då kände jag att jag ska ha rött. För att alltså jag använder mycket rött. Och den här ser så bra ut. Och när man är blond. Alltså alla hårfärger passar. Men när man är blond. Alltså det ser så fint ut. Alltså på riktigt. Jag tycker den är skitsnygg. Jag har bara lite svårt att matcha den. Alltså man kan egentligen ha den till vad som helst. Den är i alla fall jättebra kvalitet och allting. Alltså jag är supernöjd. I alla fall jag är jättenöjd. Jag hoppas att ni tyckte den videon var jätterolig. Och att ses nästa. För se du är det särskilt på svart. Okej.
Aj fan, jag trampar på någon jävla legobit. Så sitter jag här och filmar, fan. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,